Ska från studion hälsa på uppe hos Lars-Gunnar i hytten. Ja, ni är så välkomna. Vi skulle egentligen bara lägga sista handen vid det här mästerverket för ikväll och konstatera det att vi sa ju innan, Rolle, att om det är några som ska vara nervösa ikväll så är det ju finnarna. Ja, det tyckte de var det också, minst den målvakten som var mycket nervös. Och det var väl kanske det lite ovgjorde matchen, även om Sverige spelade taktiskt riktigt mot dem så hade de det där flytet som man ska ha. Och finnarna, när det blev 3-0, då blir de stressade, måste anfalla och börja åka en och en, och det är tacksamt ishockey. Vi såg matchens lirare Anders Eldebrink nere i studion hos Bosse Gentzel, och det är väl ingen erinran mot det. Man kunde ha givit en guldmedalj till Rundqvist som ju var skadad igår. Ja. Jo, det fanns många. Pekka då, det står, vägde lite i början, gjorde ett par fina räddningar. Gör Finland mål där, då kan det bli helt annorlunda. Börje Salming som avgjorde, kan man säga, tror jag, matchen med sitt 3-0 mål där med samma andra. Så, ja, det är många. Man kan ju inte dela ut medaljer till alla 20. Det finns ju bara en som kan få eller matchens pris. För så många tavlor har de väl inte. Jag vet ju inte. Jag har inte mycket mer att säga här uppifrån. Jag tror istället att vi ska försöka leta fram lite folk som ska kommentera det här och spelar. Varför inte en av dagens kanonskyttar, Börje Salming? Ja, Börje Salming hälsar vi välkommen och gratulerar till en fin match. Och mål blev det också, ja. Känns det skönt? Ja, känns skönt. Till och med ärrade kämpar som du har nerver. Ja, det var bättre nerver idag tror jag på hela laget också. Ja. Det var lättare tror jag. Ja, vi visste att vi måste vinna mot finnarna. Det var viktigt. Det behövs en sådan press för att det ska tända till. Vi ställde samma fråga till Anders. Han sa, ja, de andra har inte lyckats väcka oss, men nu var det Finland. Och mot Polen och Västtyskland, då måste man ju vinna. Det tycker jag alla. Va? Sen mot finnarna så blir det ju, de spelar ju så bra mot ryssarna. Va? Så då visste vi att vi måste spela på topp. Och det visste vi idag. Och sen såg vi lite grann matchen mot ryssarna idag vid tiden. Så vi visste hur vi skulle spela. Du ska få titta på ditt mål här en gång till. Kommer du ihåg hur det gick till? Ja. Det var bara en ströpuck som kom ut från sargen och sen sköt jag bara, så jag tror inte han såg pucken. Så var därför gick in i målet. Det var lite tur bara. Men det var ju skönt att det kom så snabbt där. Ja. Det var lite bandisk slag. Ja, det var lite bander. Var lite bander. Men sen, kan vi komma loss nu för resten av turneringen? Vad tror du? Ja, det tycker jag. Jag tror vi spelar bättre mot bättre lag. Ja. Jag tror det är svårare mot Polen och sådana här lag. Då måste man föra spel och måste vinna. Och det, så var det lite kanske press här i början också när vi började matchen. Jag tror det har väl lättat bra nu när vi mötte slogfinnarna. Har du hunnit titta någonting på de andra? Nej, det är lite. Vi kom in här, vi såg 2 minuter före matchen. Ja, det var nej, det var inte mycket. Vad säger pojkarna? Jo, jag tycker att det är ju, det har ju alltid varit så här. Man vet ju då att det är svårt, som Börje säger, att föra matcherna då emot de mindre nationerna. Och en sån här inför en sån här match, då vet ju grabbarna att idag måste vi ge allt och ytterligare lite för att, det ska, för att vi ska vinna. Och då stämmer det alltid bättre i spelen när man måste ta i allt i alla situationer. Och det var precis vad som hände idag. Mm. Och så fick vi första målet, då var det precis som ballongen sprack. Va? Och sen, men vi hade första mot västtyskarna igår också. Jo, men det är som jag säger här också, och som även Börje säger, det är svårt ändå, innerst inne har vi det här som gnager, att det är inte de stora nationerna. Nej. Det är lite lättare att spela när Pekka är i mål också. Jag tyckte Rolf Riddervall såg lite nervös ut igår. Ja, han sa ju det själv också, att han var lite nervös. Men Riddan spelade ju bra också, tyckte jag. Han gjorde ju hemskt bra räddningar igår också. Så. Men Pekka spelade ju hemskt bra idag också, och sen förra matchen också. Men hela laget spelar bättre idag, det är kanske, då är det lättare för målvakt också. Vi som var med 76 så kommer ihåg stående ovationer i Toronto när du presenterades i det svenska laget. Vi vet ju verkligen att publiken hörs i den hallen. Det har diskuterats oerhört mycket. Hör ni publiken? Märker ni dem eller är de långt borta? Jo, då märker man publiken alltid, men ja, det är ibland så hör man ju ingenting, va. Men sen, ja, det är klart när vi gör mål så här, då hör man ju dem direkt. Och sen när man gör någonting bra. Men det är inte som hemma i Toronto? Jo, då, där hör de. Där hör man dem också, va. Men det är ju så skillnad, va. VM är så intensivt hela tiden. Så. Ja, det är bra publik här, tycker jag. Tack för ikväll, säger vi. Lycka till i fortsättningen. Vi tjostar ut lite till mans här. Ja, det här var en pärs. Ja, det var skönt. Tjena, Börje. Hej. Ja, det var ett tag sedan. Grattis, kanonskytte. Ja, tack så. Kanonskytte. Och jag kommer med andan i halsen och med
besked som är ett rykte bara än så länge, och det är att det behandlas ett dopingfall. Har ni medlemt det? Vi ska låta Börje gå bara. För Börje får gå först. Det gäller inte dig. Det gäller absolut inte dig. Med pressen att du ska få gå ut och hälsa på det dem. Det är tydligen något. Det är en annan nation tydligen. Så att det är tydligen. Inte hos? Nej, det är en annan nation. Vi ska inte skrämma upp någon. Fortsätt med mineralvattnet. Gör du det? Tack. Ska jag hjälpa farbror ut? Lycka till i fortsättningen, Börje. Vad var detta nu då, Lars-Gunna? Ja, det jag kommer som sagt med andan i halsen. Men jag är i ryktena säger alltså att det är någon som har fallit i dopingkontrollen. Och det sitter i sammanträde nu här uppe. Jag mötte Paltonen, heter han, finländska Esko. Kan du inte berätta vad det var då? Nej, jag kan ju inte det. Jag bara kommer och säger att det sammanträds om ett dopingfall. Och det är vad vi vet nu. Men det gäller icke det svenska laget. Ska hoppa det låter ju bra. Det ryktades som ett lag här, men vi kanske inte ska gå ut. Jag tror inte vi ska göra det, därför att det är så osäkert än så länge. Och det behöver ju inte vara någonting speciellt dramatiskt. Vi vet ju, och nu är vi där igen, vi vet ju hur det var med dig stackare som tog... Ta bort bananen. Ja, vi tar bort bananen. Ge den åt apan. Ja, det är det. Vi vet ju hur det var i Helsingfors 1974. Ja. Då du stackare råkade ta... hosttabletter eller vad som innehöll efedrin, och det var ju flera av spelarna i laget som hade tagit samma tabletter, för det är ju ofta att det blir förkylningar under VM-läger. Men då var ni inte så upplysta när det gällde de här medicamenterna. Numera finns det ju evighetslånga listor på vad man får ta och inte får ta när det gäller förkylningar och trånga luftrör och sånt. Ja. Vi får väl se vad det blir av detta och återkomma till det. Vi ska runda av så smått härifrån och titta på dagens resultat. De ska ni få här. Sovjet, Polen 12-1. Västtyskland, Kanada 2-8. USA, Tjeckoslovakien 4-5. Och Finland, Sverige 3-6. Det skulle betyda följande vackra tabell. Kanada i topp på 8 poäng före Sovjet. Också 8 med något sämre målskillnad. 3 Tjeckoslovakien på 7. Och på fjärde plats Sverige på 7. Men alltså vi understryker det ännu inte riktigt klart för slutspel, Lars-Gunnar, som ni var inne på tidigare. Det kan hända. Ja, det behövs ju bara att vi får stryka de här tre matcherna som är kvar, och Västtyskland vinner sina tre, så är de ju uppe på 8 poäng och vi står kvar på 7. Men det ser ju onekligen bra ut nu, för att det är roligt att höra både Anders och Börje här att efter de två första perioderna så drog de av lite på ekonomifart, va? Och gick lite på tomgång genom tredje perioden, och då vet vi att då är killarna på gång, va? Klart på gång. Vi ska titta på vad som händer i morgon och på fredag också. Då ser det ut så här på fredag. I morgon har vi ett VM-extra klockan 19.15. Och på fredag först kommer de här matcherna. Det är lite missvisande med imorgon. Övermorgon ska det stå. Övermorgon ska det stå, ja. Men skylten kommer kanske snart igen här. De matcher som spelas... Där kommer skylten, ja. VM imorgon, VM extra, TV3 19.15. Titta gärna på det. Och på fredag har vi Polen-Finland. Vi sänder här från TV3 Sovjet-Tjeckoslovakien 15.45. Västtyskland möter USA. Och Sverige-Kanada förstås också direkt i TV3 klockan 19.15. Och vi ska väl också berätta lite från fotbollens Europacuper. I mästarkuppen i Nürstaa, Bukarest klar för final, möter segraren i mötet Milan-Real Madrid. Det ska vi inte berätta någonting om. Galatasaray, Steaua Bukarest blev 1-1 idag, totalt 1-5. Och i cupvinnarkuppen är det klart att Barcelona möter Sampdoria i finalen. Vi ska också avslutningsvis be om ursäkt för vissa störningar som har varit via satelliter över såväl Sverige, Danmark som Norge. Vi har inte riktigt kontroll på rymden ikväll. Vi hoppas få det till nästa gång så att allt blir lugn och ro i bildöverföringen. VM-studion, TV3, Globen, Stockholm tackar för ikväll och väl mött igen imorgon. Hey!